Nu är det dags för en ny Brynäs-vlogg. Första för i år. Brynäs AIK hemma. Premiärmatchen. Vad är dina predictions? Jag måste bara säga först, alltså, gud vad man har längtat efter hockeysäsongen. Alltså, det är helt sinnessjukt. Det är en jävla stämning. Ja. Nej, men jag prediktar 5-2 Brynäs upp i kasse. Det är vad jag tror. Det är faktiskt vad jag tror också. Jag tror också 5-2 Brynäs. Jag skulle faktiskt också säga upp i kasse. Det är lite sjukt. Men det känns som rimliga siffror. Nej, men jag kan bara säga såhär, vilken jävla känsla. Alltså. Jag har gåshud lite nu, det är sjukt. Som fan, alltså, ja, ja. Att bara liksom, jag vet inte fan vad det är, men alltså, såhär, bara tillhöra ett lag, eller inte tillhöra, men liksom, såhär, känna gemenskapen och att alla hejar på samma lag. Det är bara så jävla härligt. Ja, och sen också såhär, det är fullsatt. Det är inte en enda plats kvar arenan. Nej. Och sen ryktas om tifon också. Ja. Så det kommer faktiskt bli väldigt häftigt. Riktigt, alltså, jag är riktigt taggad, det här kommer bli sjukt mäktigt. Nu svider mackan om. Oj, oj, oj! Alltså, vilken jävla kille. Men vad är det för tröja? Alltså, efter 2 tentor, att man kan vara så jävla fräsch. Men vad är det för tröja? Det är helt sjukt. Och vad är det här för tröja? Nej, Jakob Silfverberg. Jakob Silfverberg. Vilket jävla mål jag gör! Mac, vad tror du blir? 3-2 blir nästa övertid. Oh! Vi båda sa 5-2 öppen påse. Är det så? Men ja, det där, jag gillar det där. Jag gillar det där. Börja med öppet, alltså, övertid. Lund blir överspelad och 2-1. Kopacka, han får väl nästan ta skottet själv här. Det är 8 kassar, nu har han gjort det första i Brynäs tröjan. Här sitter pucken fast ner i Brynäs zonen, så sätter han iväg den Nybäck där och då har vi en spelare som Kopacka som trycker fram klubban, vinner tillbaka pucken, vill hitta ett spel. Eller retur på det där. 2 tecknar. Och sen är det rena bowlingkäglorna och då vänder åt andra hållen. 3-2 för Brynäs. Eller 4-3 till och med blir det. När de slut kommer de mål! Det finns en liten tendens till en interference som jag tror att AIK är lite irriterad på. Keller. Kommer ut med den där pucken också, blir båda där, försöker stöta undan. Var är pucken? Den är fri och i mål! Utan den pucken där får göra det här. Vinner närkamper, vinner dueller, vinner klubbkamper, vinner allting för Brynäs del. Vilken jävla stämning på plätten. Det är helt galet. Alltså, jag får gås ut. Jag får gås ut. Alltså, kolla. Vi skulle gå på toa. Precis när vi är på toan, då blir det mål. Svenskan Brynäs mot AIK. Det kommer bli hemmaseger och det kommer att bli med siffrorna 5 mål emot 2. Nej, men vi tippade rätt. 5-2 blev det till slut. Dock sa vi öppen kasse, men det blev inte öppen kasse. Nej. Men jävligt skön vinst. Bra start på hockeyallsvenska säsongen. AIK gjorde ett bra motstånd. Bortaföljet var faktiskt väldigt bra. Hemmaföljet, det var alltså galen stämning faktiskt. Det var en jävligt kul match. Det var liksom klack mot klack. Nu får vi hoppas att vi fortsätter på samma spår, så hörs vi i nästa vlogg.